Så. Just. Ännu en vinst. Säker men ändå inte, eller? Nej, jag tycker vi kände oss trygga genom hela matchen. Vi äger ju bollen hela tiden från första halvlek. Vi vinner ju väldigt snabbt bollarna och det är därefter när vi vinner den och som vi ska sätta igång det. Det är därefter som vi kan göra lite bättre för oss. Planen var ju lite kanske svårspelad idag också. Lite blött, lite tungt. Mm, det kom lite regn precis innan matchen så det är ju såklart lite så bollen. Glider lite ifrån lite varje gång man tränar på en sån blått plan. Det är länge sedan vi tränar på en blått plan, man kan säga så. Så lite svårspelat kanske, ja, sådär. Men det är det för båda lag. Så. Men såklart, det är oss gynnar det om det är bra gräsmatta. Vi vill ju rulla bollen, vi gör det så. Såklart det blir. Vi snackade om förra matchen så var det, hade vi även då chanser. Även den här matchen hade vi chanser. Det blev, inom situationstecken, bara 3 mål. Men inget insläppt. Ja, precis. Vi får återkomma till det. Att hålla nollan idag så är viktigt. Men ja, vi skapar målchanser idag. Ja, kanske inte lika många som förra, men ja, vi kunde gjort 3-4 till absolut. Så att, det glädjer mig att vi skapar målchanser. Och jag tycker idag att de har en målvakt som är på hyfsat hög nivå. Som, ja, som inte håller, ska inte vara i dessa divisioner. Så att, ja. All eloge till målvakten. Det var bra avslut faktiskt. Bra målchanser. Han har räddat säkert 4 eller 5. Nästan ja, halv omöjlig. Absolut, håller med. Det var ett antal lägen. Och sen att vi håller nollan. Ja, att vi håller nollan. Absolut, det är jätteviktigt. Det sa jag också idag när vi kommer ut. Det är dags att börja hålla nollan här och vi ska, om detta ska gå hela vägen. Så att även våra målvakt gör en här på slutet. Ser sin till stolpe och så. Har de kanske ett läge till som är absolut när det var. Men det var viktigt att hålla nollan. Det tror jag är viktigt för killarna också, lite psykiskt och sånt, så att man känner sig sådär stabilt i backlinjen. Det är skönt. Precis. Hade vi 9 målvakt som debuterade idag också. Ja. Så att ja, de gör det bra defensivt också. Och ingen debut ute som utspelare idag i alla fall. Var det skönt att kunna starta med någorlunda samma startelva som sist? Nej, hyfsat samma. Jag gör några bitar i mitten. Jag gillar inte riktigt den pressen vi hade förra matchen på mitten där. Vi tycker vi tappar lite. Alldeles för många som går på en boll. Så vi gör lite ändringar där. Sen har vi en stor trupp och jag hade sagt redan från första början. Jag vill hålla alla igång, men såklart vissa positioner och vissa killar är ju lite starkare med konditionen och gör det lite kanske bättre än de andra. Så, ja, vissa går ju före alltid, liksom, så är det bara. Mm. Men ja, de positioner jag kan gå runt på och försöker jag gå runt på verkligen. Men alla som spelar idag gör en bra match. Mm. Så att, ja, det blir en utmaning för mig och Alex nästa vecka. Tot nästa lag, jag fick lägga undan 6-7 spelare idag som hade kunnat vara med och starta och så vidare. Så att det är roligt för mig att ha den konkurrensen, men samtidigt en utmaning för att hålla killarna på en bra nivå. Jag hoppas att de kommer på träningen och håller en hög på träning också så att de visar att de vill ha platsen. Ja, men det tycker jag så. De här veckorna har vi liksom haft mycket folk på träningen så att de flesta har, ja, alla varit på semester och så, men de flesta har tränat faktiskt rätt så bra. Så att ja, då blir det avgörande vad man presterar på matchen, träningen och ja, om man tar med sig. Sen har vi haft Zaim tillbaka, han har inte spelat på länge nu, så att viktigt honom, man ser när han kommer in att han lugnar ner spelet, börjar om. Ja, det behövs, även om det kommer någon bra löpning så kanske är det viktigt ibland att börja om och inte alltid sätta den bollen. Så att det är bra att vi kan använda honom också. Två träningar nu. Det är först helg. Det ska bli skönt med att gå med 3 poäng och därefter vänta 2 träningar. Och sen ännu en viktig match. Det känns som att vi spelar bara viktiga matcher. Som sagt, för oss blir det varje match blir det viktigt. Om vi ska bli topplag så blir varje match blir det viktigt för oss. Men vi tar den matchen i taget och jag känner att vi är ett stabilt lag, vi är ett bra lag. Vi har vårat spel och vi kan möta vem som helst. Det är, förlorar vi så är det att någon är bättre än oss. Men det är inte många
som är det faktiskt just nu med det laget vi har. Men vi måste göra vårt jobb för att vi ska lyckas vinna dessa matcher. Det är inte bara att komma ut och ställa ut skolan. Skönt. Ännu en gång, tack för de här 3 poängen. Och ja, jag får önska lycka till framtiden också. Till nästa match. Ja, tack ska du ha. Ja, absolut, vi gör det tillsammans. Alla är viktiga, alla gör det här lilla byten. Från komma till träningen och på matcherna och gemenskapet och allting. Alla får göra det här lilla för att det ska bli en helhet och en bra ja, resultat. Och, så att vi har bra ihop i slutändan. Så tycker jag det är det som är avgörande, att alla känner att de bidrar. Och att de känner sig en del av det. Själv. Skönt.